Sådär! En Swedish på svenska idag. Hallå allihopa! Nonny Ligonis från Stockholm, Sverige. Med den underbart Stockholms klingande dialekten. KTH Innovation, KTH Sverige, live på LinkedIn och YouTube. Donny här. Jättekul att... konstigt att prata svenska. Jag kör ju alltid det här på engelska. Men idag så kör vi på svenska. Vi kör klockan 3. Och i vanliga fall så kör vi klockan 2:30. Jättekort om mig och vad vi gör här. Hej allihopa, jag heter Donny. Jag jobbar på KTH Innovation i Stockholm. Och varje onsdag klockan 14:30 i vanliga fall så går jag live här på LinkedIn och på YouTube med en gäst. En cool teknik, cool företag. Ofta ett kinderägg av alla tre. Med en cool idé också, precis alla tre. Och så pratar vi om ditten och datten och världen idag. Och alltid någonting att lära sig. Jättekul att se att ni redan har börjat kommentera. Fortsätt kommentera. Hej Alex Färm, vad kul att se dig igen. Det var inte igår. Där kom du. Det var jättekul att se dig igen. Och även Staffan Bergsten är på gång. Kul, kul, kul. Åh men, Slejman! Så roligt att se dig. Det var ju 100 år sedan vi sågs. Nej. Precis Henrik, undertexterna på engelska får ni nog klicka bort. Jag tror inte de har, LinkedIn har ställt in svensk undertext än. Nåväl, nu måste vi gå vidare här, annars kommer Kristina aldrig få komma in i samtalet. Sist gång jag körde med Ulla-Lisa, en jättefin... Kolla på YouTube, där ligger alla mina inspelningar med Ulla-Lisa. Då började folk kommentera, håll käften någon, låt Ulla-Lisa prata. Jag lovar, jag ska bara säga en jättekort grej. Jag ska säga att jag är live... LinkedIn och YouTube varje onsdag 2:30 och ni ser till att följa mig på LinkedIn och YouTube och Instagram och kan TikTok och klabba oss också om ni vill. Absolut. Schemat är som följer: måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag en ny post på veckans tema på LinkedIn och på Instagram. 5 poster i veckan på veckans tema. Den här veckan är det är ju världshälsodagen idag, så den här veckan är det hälsotema, så 5 poster om det. Sen onsdagar så ligger jag live här på LinkedIn och YouTube. Och sen på torsdag morgon, klockan 8 varje torsdag morgon, så är det en god morgon i ottan på Clubhouse med mig och Vittorio Elén. En totalt galen halvtimme, 8-8:30, Clubhouse varje torsdag. Så tune in Clubhouse 8:30 torsdagar. Men det viktigaste av allt, onsdagar, som vi gör idag. Prenumerera på mitt nyhetsbrev, gå in på innovationfika.com, innovationsfika.com. Så får ni ett nyhetsbrev varje måndag med förra veckans länk till inspelningen, kommande veckas program och en post från förra veckans tema. Så se till att prenumerera. Bort med den och in med gästen. Och här kommer hon, drumroll. Kristina Andersson. Så otroligt roligt att se dig igen. Ja men jättetrevligt att se dig igen. Och vad kul att få vara med på din fika. Ja men det här är ju jättekul. Vad kul att fika. Har du kaffet där? Jag har mitt kaffe här. Ja precis. Ja, och en sån stor mugg du har. Ja, men då slipper jag ju fylla den mer än 4-5 gånger om dagen. Det är perfekt. Exakt. det var så kul för det var en kille som sa, "Åh, hur mycket kaffe dricker ni om dagen?" Och det är inte bra så där. Och jag började räkna så här. Ja, typ 2 liter. Men i alla fall folk undrar varför jag är så hyper. Nåväl, Kristina. Exakt. Kristina, nu får jag säga då, så slipper du säga själv, men du är Sveriges bästa näringsfysiolog. Tack. Alltså, jag tycker det. Ja, i alla fall. Och du har skrivit massa böcker om att man äta sig frisk. Har du skrivit massa böcker om? Och nu har du också skrivit en bok som heter Ät hjärnsmart, att äta sig smart. Eller hur? Ja. Eller hur? Och jag känner bara, oh my god, this is for me. Äntligen liksom. Jag kan bara... Om det är någon som behöver det här så är det jag. Så jag, alltså, precis. Och så vet jag också att du har tagit ett av dina absoluta favorituttryck och gjort till en hel online-grej. Det här med släng ut vågen. Det har du börjat köra något program. Ja. Kasta ut vågen. Kasta ut vågen? Ja. Okej, förlåt. Kasta ut vågen. För ända sedan jag lärde känna dig, för länge, länge sedan, så har du haft det här liksom, ja men kasta ut vågen. Strunt i vågen. Ät riktig mat för guds skull. Ät. Och jag bara, men hur kan det här gå ihop? Och så började jag
funderar på att läsa lite grann vad du har skrivit, det här med att man äter för att prestera och äter för att må bra, och blev liksom fascinerad av att ja, men det kanske är så alltså, egentligen. Men kan du inte bara berätta lite, så ska jag försöka vara tyst i typ 10 sekunder. Om just kastet vågen eller hela min... Nej, men bara, kan man bara berätta kort om dig själv då, för de som... Okej. Okay. Jag är näringsfysiolog i grunden. Och egentligen en fascination av hur kroppen funkar. Det var grejen. Och sen så började jag plugga biomedicin, men insåg att det är tråkigt när det bara blir forskning. Får man säga det i ett sånt här... Och insåg att kosten är ju någonting, eller hela grejen med att vi själv kan påverka är ju det jag går igång på mest. Ja. Och har varit grunden att hur kroppen funkar och att vi kan påverka den själv. Mm. Sen har det mer och mer, när man då har försökt hjälpa folk, så inser man ju mer och mer hur det handlar om beteende. Och då har det ju tagit en större del i det hela. Så att det blir liksom kost, hälsa, livsstil och hur man får till det. Mm. Liksom. Just det. Och då intresserar sig för vad gör folk. Och, alltså, det är ju inte så att vi inte vet vad vi ska göra. Jag tror inte att vi kan plocka någon på stan som liksom inte vet hur man ska äta eller att man ska röra sig och man ska sova och så vidare. Liksom. Och ändå gör vi inte. Och då är det ju någonting, då gör vi ju något fel. Då kan vi inte bara fortsätta säga det vi alltid har sagt. Då måste vi ju hitta andra sätt att förmedla det eller göra det på. Och då kan man ju till exempel kasta ut vågen. Ja, precis. Ja, men vi slänger oss ju liksom med ett riktigt mat, kasta ut vågen. Men säg så här, ja. Vad menar du med kasta ut vågen? Det är bokstavligt talat. Bort med den, och det handlar ju om att egentligen är det ju helt, det är ju så oerhört korkat. Alltså vad vi vet, det är ju att för mycket fett på kroppen, det mår vi inte bra av. Alltså det kan öka risken för sjukdomar. Plus att det är ofta det, när vi då egentligen säger att vi vill gå ner i vikt, så det här vi kan få tag i, det vill vi få bort. Och det vi kan få tag i, det är ju fett. Så vi vill minska fettet på kroppen. Och för att utvärdera huruvida jag har lyckats med det eller ej, så ställer jag mig på en maskin som berättar hur tung jag är. Mm. Jag utvärderar ju inte det jag försöker lösa. Jag försöker leva på ett sätt så att jag känner mig piggare, är hälsosammare och friskare och mår bättre. Och så tittar jag på hur tung jag är. Mm. Just det. Det är jättekonstigt. Mm. Eftersom att... Men det blir, alltså, ja, men alltså det är så intressant det där, för du säger det här med att ja, men vi vet ju vi ska äta, vi vet, och de flesta människorna vet nog det här också. Vi, jag menar, hur många år har vi inte pratat om att om en muskler väger mer än fett, då blir du bältarna så väger du mer. Så, det här vet vi ju, men varför går vi hela tiden tillbaks i samma liksom fälla då? Det är jättemärkligt. Jag träffar ju oerhört många som är till och med fast i att, alltså, de vågar inte sluta väga sig. Alltså, det är min enda utmaning till att börja med vissa individer. För man, det är precis som att de tror att det är det där att ställa mig på vågen varje dag som leder till viktminskningen. Slutar jag ställa mig på vågen, så slutar jag gå ner i vikt. Och ja, då är det ju liksom, det är inte viktminskning, så du ska inte sluta med de bra sakerna du gör. Det är ju bara att ställa dig på vågen. Och det handlar ju grunden om att det är så många som värderar inte bara hur bra viktminskningen går, utan hur bra de är utifrån om de väger mer idag eller inte. Och då kan det ju handla om, det som gör dumt är ju att det handlar ju om du har ätit lite mer salt eller druckit lite vatten eller varit på toa eller ej eller ja. Mm. Ja, men precis. Men det är också intressant det där, för det är min första post den här veckan, som jag också fått ganska många bra kommentarer på, var ju det här med att fysisk aktivitet boostar mental kapacitet. Mm. Och då skrev jag också det här med att vi pratar så jäkla mycket om träning. Alltså träning, om man ska träna, om man ska liksom... Vet du, vi i Sverige har vi det här med klassiker, man ska åka Vasalopp, man ska åka långt, man ska cykla långt, man ska göra mycket saker, nu ska man lyfta mycket och man ska ha mycket muskler och sådär. Vi pratar otroligt lite om rörelse. Och vi kommer snart fram till maten också. För prestationen. Alltså. För egentligen så borde det vara i dagens konkurrensutsatta
entreprenörsinriktade samhälle så borde det ju vara träning för prestation, alltså för mental kapacitet, tycker man ju. Ja, absolut. Och det samma sak gäller ju maten då. Din senaste bok där, Ät hjärnsmart, handlar väl till viss del om det? Absolut. Och det var ju lite också som återigen det här att ta ett annat grepp på det. För att vi hela tiden fokuserar på att vi ska äta för att bli smala eller för de här klassiska sakerna vi alltid har sagt. Och vi kan ju lika gärna äta bra för hjärnans skull. Ja. Alltså för att den kommer ju också må bra av att jag äter bra. Och jag kan ju påverka, precis som jag kan påverka av någon konstig anledning så skiljer vi ju på kroppen och hjärnan. Vilket är jättekonstigt. För det hänger ju ihop. Men vi kan ju lika gärna liksom äta för hjärnans skull. Och jag tänker att det kan motivera folk. Ja. Ja, för det som jag också, jag precis, och jag tycker liksom att, som sagt, jag har ju följt den här liksom sporta på jobbet-debatten ganska mycket. Och jag är emot den här hälsohetsen där man tvingar in folk att du måste träna på jobbet. Och det är ju inte det att det är fler som tränar, det är bara de som tränar ännu mer och de som inte tränar kommer ännu längre ifrån det. Och så blir det stigma och så blir det bara uppdelat så här. Men varför är det ingen som bara pratar om vikten av rörelse för att folk ska liksom, du vet, må bra och funka på jobbet? Och samma sak som att äta, så att man ser till att folk inte har en hel godishylla som de ska trycka i sig liksom, för att liksom hålla de här spikesen uppe här. Alltså jag är jättemärkligt. Här kommer första frågan här, men jättebra. Hej, Alex fan. Jag som coachar e-sportare, e-sportare, bra, har en amatörmässig bild av hur man bör reglera kosten för att gå från bra till bättre. Men vad säger vetenskapen kring kognitiv prestation, om vi kallar det för det? Vad bör man äta i en förberedande fas? Och vad bör man äta i ett akut skede, alltså typ i då tävlingsskedet, för att maximera prestation? Det var en ohyggligt bra fråga, Alex. Ja, men det är ju väldigt, väldigt intressant. Och det jag tycker att det är lite bra att det är en e-sportare i sammanhanget. För det här är ju någonting jag brukar prata om även med högpresterande företag. Och liksom att man kan ju, för det är en sak som sagt när vi ska bygga en smart hjärna på sikt så att säga. Då är det ju det klassiska. Då vill vi ha långsamma kolhydrater, vi vill ha energi till hjärnan såklart, bra fetter och så vidare. Men det finns en hel del, det är också lite diskuterat så att det är inte liksom helt total konsensus i det. Men det finns en del studier som tyder på att när man äter socker, ren glukoslösning har man då gett i de här studierna, så ökar det den mentala prestationen. Och då skulle det i stort sett kunna, man kan jämföra det då med en elitidrottare som fysisk prestation. Så att det gäller liksom att bara använda det i så fall när det handlar om den här akuta prestationen. Om det är vanligt folk så att säga, att det är liksom under tentan på högskoleprovet och så vidare. Den natten då man sitter och nattmanglar liksom. Då kan man använda det här för att hålla hjärnan liksom igång. Mm. Och det skulle man ju då kunna. Nu har jag inte alls koll på hur en e-sportares så här idrottsupplägg ser ut. Så att blir det för ofta så funkar det ju inte. Men då är det akut. Då är det som en sportdryck. Alltså att du behöver den under loppet. Eller behöver, men kan dra nytta av den. Koffein, på tal om fikapausen. Det är ju också, det ökar ju prestationen för allt i stort sett. Även mental prestation. Men där har jag en grej också. För där har jag en liten så här. Och nu får du jättegärna rätta mig om jag har fel. Vilket jag jätteofta har. Men jag har en sån här, för man ser ju folk som går omkring alltså konstant med en energidryck i handen. Alltså i princip, det är det första som tar på morgonen och så håller de det genom hela dagen. Och så, du vet, de tar det för de tror att jag måste orka, så jag tar väl en till. Men det är väl ändå så att alltså, vi bygger upp en buffert. Alltså en man tål ju mer och mer liksom. Och man behöver mer och mer på att liksom så här. Mm. Så att egentligen, om man är seriös, typ e-sportare eller någonting annat då. Så ska man ju, även idrottare, då ska man ju bara ta det när det gäller. Mm. Och inte bara ta en Nocco till lunch. Vilket man ser att folk gör. Då, alltså, till slut så förtar man ju effekten av det. Det blir bara, eller?
Ja, alltså problemet är ju framförallt när vi pratar om koffein. Där är ju den här, för det är ju det som är den liksom prestationshöjande effekten i kaffe då. Men det är ju den här avvägningen för att prestation, eller förlåt, koffeinet stör ju nattsömnen. Och nattsömnen är ju oerhört viktig både för hjärnans återhämtning och vår fysiska återhämtning. Och eftersom att koffeinet ökar vakenheten, Så den stör ju återhämtningen. Så, och det ackumuleras ju. Det är ju en halveringstid på 6 timmar ungefär. Så att dricker du mycket, då kan man ju tycka så här, skitbra, jag ökar min prestation här nu under dagtid. Men eftersom att jag förstör min återhämtning under natten, så blir jag ju inte smartare eller lika mycket starkare och så vidare. För då blir det liksom effekten av det. Så det är ju den här avvägningen hela tiden. Och precis som du säger, håller man sig i hela livet eller hela dagen på grund av kaffe eller energidrycker, då behöver man antagligen sova istället. Precis. Det är det också när det gäller elitidrottare. För det tycker jag är så fascinerande. Alltså, folk tränar jättemycket. Men när man träffar någon som är, du vet, på riktigt, och man märker när de säger bara, nej, men vilan är lika viktig som träningen. Och man förstår att, aha, de har fattat grejen att det här med att vila och äta rätt är viktigare än att träna skiten ur sig och bara dricka liksom prestationshöjande hela tiden. Ja, no, det är ju så här, det är ju som jag brukar beskriva det som en trebent pall. Alltså där det är kost, träning och vila i återhämtning. Det pratar man väldigt mycket om inom idrottsnutrition. Och där är det ju liksom så här, du kan ju inte bara jobba på den ena. Alltså, det är klart att du blir bättre om du tränar mer. Men för att kunna träna mer så behöver du återhämta dig mer och äta mer. Mm. Och då blir ofta maten faktiskt den begränsande faktorn. Du klarar inte av att äta så mycket som du behöver för att kunna träna. Och sen ska du hinna återhämta dig däremellan. Där har man ju också gjort studier där man sett att om man ökar, jag tror det var basketspelare man tittar på då, så man ökade sömnen från 8 timmar till 9 timmar och så ökades prestationen liksom avsevärt. Mm. Jag minns det var Gunde Svan var det, som jag hörde, första gången jag hörde det var Gunde Svan, citat från honom när han tränade, när han höll på där, när han sa att jag kan inte äta mer, så jag kan inte träna mer. Alltså jag har nått liksom taket på hur mycket jag kan få i mig. Mm. Och det var också fascinerande för en vanlig människa då, som bara så här, jag som måste, du vet, se efter vad jag äter ungefär liksom. Och Michael Phelps som tryckte i sig, vad var det, 3 pizzor om dagen och så här, sjuka kalorimängder liksom. Men man fattar ju inte heller då hur mycket de bränner i den typen av uthållighetsidrotter också. Hur mycket de kropparna bränner liksom. Ja, det kommer in massor med frågor här. Nu ska vi se, vi tar Magnus emellan här. Magnus, vad är din take på socker versus kaloriintag? Även om socker leder till onödiga kalorier, vad är boven? Där kommer mitt favoritsvar eller standardsvar, att det beror på. Pratar vi om de här idrottarna, pratar vi om de som gör av med liksom extremerna, pratar vi om Phelps, jag tror det pratar om 11 000 kalorier per dag, något liknande han gjorde av med, då behöver ju inte det var 11 000 kalorier av näringstät mat. För han kan ju, liksom hälften kan ju vara näring. Och han har ändå så det står och blir över. Då kan man ju, har man ju råd med tomma kalorier. Mm. Medan en person som, så att vårt stora problem med det tillsatta sockret, det är ju att det bidrar med tomma kalorier. Ingen näring. Och det är för att vi inte behöver äta så mycket, så har vi liksom inte råd att kasta bort matintag som inte ger oss näring. Men självklart är det så att ju mer fysiskt aktiv det är, pratar vi idrottare och så, då är det ju liksom inte, då kan vi inte riktigt peka på sockret. Alltså självklart är det inte bra med mycket socker av andra anledningar heller, men det är den största anledningen. Det är det finns mest belägg för. Det är därför vi har den rekommendationen vi har. Ja, men där har du slagit över. Alltså, vi har ju en sockerskräck i Sverige. Jag menar, jag har ju bott i USA. De är fortfarande kvar i fettskräcken och i glutenskräcken. Alltså skämtet är ju att man kan råna en bank i Los Angeles med en bagel, för att liksom det är rädda för gluten. Men den här sockerskräcken vi har, där allt socker ska bort.
Men finns det ingen liksom balans i det här liksom? Jo, absolut. Alltså, och där ser jag ju liksom, då har man ju fått, eller jag har slutat fokusera så mycket på sockret för att lyfta blicken till nästa. Och grejen är att då blir vi så fokuserade på vad vi inte ska ha. Och då glömmer vi att där ska vara någon näring i det. Nu kommer det oerhört mycket hälsoprodukter på marknaden som, ja, de innehåller inte socker, men de innehåller ju inte någonting annat vettigt. Så de blir ju inte nyttiga då heller. Alltså, nej, jag såg en bar i USA som hette Zero, och det var så här: zero sugar, zero fat, zero gluten, zero. Och jag bara, men hallå, vad är det i den då? Och nu sa du nummer två som är en jävligt bra grej, som du sa det här med att det, alltså, vi ska ju, måste ju börja fokusera på vad vi ska äta och inte börja och ta bort fokuset på vad vi inte ska äta. Det känns mycket smartare. Det låter ju så himla uppenbart när man säger det, men det känns som hela vår kost, alltså det här vi bombas med, handlar bara om att vad man inte ska äta, och det ska vara noll av det här, det ska vara inget av det här, och det ska vara bort med det här, istället för att de säger att det är jättemycket av det här, eller det innehåller bra näringsrika grejer liksom. Ja, men exakt, och att det i så fall ska mötas på samma nivå, för vi pekar så himla mycket på att den vanliga maten, den kan innehålla det, och det är farligt med tillsatser, det ska vara glutenfritt och det ska vara mjölkfritt och sockerfritt och allt vad det nu är. Men sen kan det ju lyftas de här små detaljerna som ingefära och gurkmeja, och nu har det väl dämpats lite med de här olika pulveren liksom så här, som man gurkmeja, det är oj, det är bra. Men det löser ju liksom allt om man bara, då kommer det att vara så här. De här två. Och där man bara, men kan vi inte ta ett hjälp där? Jag upplever mig själv vara hyfsat balanserad i min kost. Jag är inte liksom militant vegan, och jag är inte militant liksom köttätare heller. Alltså, jag funkar bägge två. Men det som jag kan reta mig på, det är att bara för att det är vegetariskt eller veganskt, då är det bra. Alltså, du vet, så här, det här är vegan, då är det nyttigt. Och så tittar man på det så bara, nej, men det behöver det inte vara. Alltså, det behöver inte vara nyttigt bara för att det är liksom inte är kött eller mejerivaror. Alltså nyttigt, bra, näringsrik mat liksom. Och det är ju, vi har ju flera sådana. Vi behöver ju få tillgång till vårt, vad ska vi säga, komplexa tänkande. Där det inte handlar om att vi bara kan ta en stafettpinne, vego eller sockerfritt eller glutenfritt eller eko eller vad vi än väljer. Och sen så springer vi på den, och så tror vi att så länge jag följer det spåret så blir det bra. Men vi har ju liksom ekologisk sallad som flygs in när det svenska tar slut. Liksom, oj, vad bra miljötänk. Jo, men alltså, ja, precis. Vi har ett startup från KTH Innovation som klimatmärker måltider. Och när de gjorde sina första märkningar på mat på restauranger, de började jobba med Filmhuset här på Gärdet som första kund. Alltså, de blev ju chockade över att de lärde sig jättemycket att ibland så kan, alltså, typ svenska blåbär vara något av det mest klimatovänliga man kunde äta, helt enkelt för att de plockas av polacker och thailändare som flygs hit på flygplan. Och sen så sitter de i en gammal liksom skraltig folkabuss, åker omkring i skogarna i 4 veckor och släpper ut massa avgaser. Och så ska de fraktas jättemycket, 5 gånger lastas om innan de hamnar på en central och sen till slut ut på ICA då. Och de sa att klimatpåslaget på blåbär var ju horribelt liksom, när man tittar på hela kedjan. Så. Men i alla fall, nu pratar vi om klimat. Vi ska tillbaka till, vi kan vara på hela dagen du och jag. Men ja. Om vi pratar, vi pratar mental kapacitet, vi pratar mental prestation, vi pratar om att äta för att faktiskt vara bra, kan man på jobbet, vi pratar, visserligen Alex Farms erspottar då, bara en slutkommentar om Alex här, jag coachar mina utövare, brukar vara, hur lite kan man träna och fortfarande uppnå maximal effekt? Det är inte svårt att bara träna mer, nej, men det är precis det, det är exakt. Nej, men alltså, om vi bara tittar på det jättekort då. Har du några liksom grundtips på när det gäller just det här med att äta hjärnsmart? Alltså hur vi ska förhålla oss till den grejen? Ja, grunden skulle jag säga, se till att äta fisk.
Det har vi ju, man har ju lärt sig sedan man var liten att man blir intelligent av fisk. Men det är ju verkligen viktigt med de här omega-3-fetterna. Och inte minst om vi, för att det finns ju flera sätt att se på det. Det handlar ju också om att vi ska bibehålla mental funktion och kognitiva funktioner när vi blir äldre. För de blir ju sämre. Men de har ju visat sig att vi kan, både med fysisk aktivitet och med kost och andra parametrar också, men att vi faktiskt kan påverka det. Och där kommer ju fisken in som ganska viktig, för den blir ju mer så här långsiktig. Men där finns ju också studier som visar att man kan påverka IQ på barn genom att äta det när man är gravid och sånt. Så att ja. Den är ju en viktig parameter. Ät fisk eller få i sig fiskolja. Och sen så våga ät kolhydrater, bra kolhydratkällor, för det är ju liksom bränslet till hjärnan. Okej, och ge mig två bra kolhydratkällor då, bara så att vi rotfrukter, alla rotfrukterna, havre, mathavre eller havregryn. Potatis. Potatis, jättebra. Ja, underbart. Bra, helt enkelt vanlig mat, alltså vanlig mat liksom. Exakt, vanlig mat. Det är fantastiskt, men jag måste bara lägga ett inlägg när det gäller omega och fiskfetterna. Jag har en bekant som har forskat på detta. De har lagt jättestor studie på Karolinska kring just de här omega-kapslarna man kan köpa. Yes. För att de gav dem till cancerpatienter och till andra svårt sjuka. Och de märkte ju när de fick bra kvalitet, då var det jättestor skillnad. Ja. Men hon sa ju också det att de hade testat i princip alla preparat som man kunde köpa off the shelf. Och 80%, ursäkta att jag svär, var bara skit av det man köper. Så det var bara ett par stycken som de tyckte var liksom okej för att köra i sin studie. Ja. Så att det gäller att ha kvalitet på grejerna också. Det är inte bara liksom vilken grej som helst. Men det kan man inte veta. Men det är en intressant inspel. Och det är därför vi ska äta maten helst. Exakt. Ät mat och inte tillskott. Yes. Boom, igen. Slejman, underbart. Tack för den här bra fråga. Och Slejman känner vi ju i Slejman. Ja, han var ju med. Eller hur? Du känner också Slejman. Han var med i... Hej Kristina, har du några bra tips för personer som har gjort gastric sleeve-operationer med kosten för att orka träna och inte skada kroppen när man tränar 5-3 pass i veckan? Jag behöver mer lite följdfrågor på den, för det är ju så himla olika hur mycket man kan äta. För där vänder vi på problemet helt plötsligt. Och att man ska orka äta och få i sig all mat. För har man liksom minskat på magsäcken så kan man ju inte äta lika mycket. Så det skulle jag behöva mer detaljerat liksom experimentera med. Men då har jag en fråga, kompletterande fråga här då. En annan sån här myt, eller inte myt, utan vi pratar bara sånt som du vet, snurrar ut i luften. Ja. När man säger så här, ät ofta hellre än sällan. Mm. Alltså att man äter lite fler mindre mål över dagen. En typ boaormsgrejen, att man käkar en gång per dag. Ja. Har du några kommentarer på det? Gör det som passar dig. Och det som, för att det är så här, om vi skalar bort allting och så tittar vi på så här, vad är det vi vill uppnå? Så vill vi uppnå att vi ska få i oss all näring vi behöver. Det finns en massa näringsämnen vi behöver. Vi ska få i oss lagom mycket kalorier och energi. Varken för mycket eller för lite. Och sen verkar det faktiskt vara sekundärt allt däröver. Mm. Det vill säga lös uppgiften. Du ska inte äta på natten. Så att för vissa så funkar det att äta sällan och mycket. Mm. Och för vissa behöver äta, många av dem jag coachar, de behöver äta regelbundet. För att om de inte äter regelbundet så gör de dåliga matval när de ska äta. Och då är det framförallt det som är anledningen till att man ska liksom, för att annars fallerar du ju, annars äter jag ju inte näringsrikt och lagom mycket. Men det här är också, herregud, det här är så intressant. Ja, men det är väl precis, alltså nu är jag som lekman igen då. Men det är väl det som, alltså vi tror ju att det är någonting som är fel. Och så glömmer vi bort att det faktiskt är så att vi kanske har gjort sämre val. Alltså det här med att, om du, folk säger, du ska inte äta på natten, säger de så här. Ja, men om det är den enda gången du äter så är det ju ändå samma mängd du får i dig. Det är bara det att folk som äter på natten också. Alltså det blir så att det blir... Eller? Just när det kommer till natten så är det inte så. Det är bra. Och det beror ju på att vi har en dygnsrytm och hormoner och så vidare förändras under dygnet.
Så att, överhuvudtaget att vara vaken på natten. Men att om vi äter sen så är det ju ännu större problem. Så där har man ju problem med skiftarbetare och så vidare. Bara att vara det ökar ju risken. Jag tror det är en hjärt-kärlsjukdom ökar risken med 40%. Oj. Så att det är liksom en hälsofara att inte sova på natten och att äta på natten. Så att där skulle jag säga att det är inte samma värde. Men om vi pratar på den ljusa tiden och du säger om du äter samma mängd kalorier utspritt på 7 gånger eller 1 gång. Ja, viktmässigt same same. Liksom. Ja, men det är intressant alltså, för det, men som sagt, det gäller att hitta det som passar personen, för jag kan tänka mig att en del människor mår bättre av att liksom, alltså egentligen så handlar det om att de lär sig äta mindre portioner flera gånger och då blir kanske alltså intaget totalt sett mindre än om man hade ätit liksom, du vet, de här 3 jättegrejerna liksom, en megafrukost, jättelunch och jättemiddag och det här, och då till slut så blir det liksom att ja, men då äter man ju faktiskt mindre, alltså inte om det blir lägre. Ja, det är ju det som är, och det är ju samma sak där, att man brukar ju liksom istället för, om det är på kvällen man faller dit och äter liksom onyttigt. Ja. Så de flesta lägger fokus på att jag ska inte göra det, och sen kanske äta mindre nästa dag för att jag åt glass igår kväll, så då får jag hålla igen under dagen idag. Mm. Men då kommer de äta resten av glassen, eller köpa ny glass dagen efter. Ja. Istället för att fokusera på att äta ordentligt på dagen. Så att man inte är så hungrig och sugen på kvällen. Så att man kan stå emot glassen. Just det. Lägga liksom fokus på att äta mer på andra tidpunkter. Jag har ju experimenterat ganska mycket med mig själv. När det gäller du vet, äta utspritt sådär. Jag har provat periodisk fasta. Du vet, när man har ett ätfönster. Och jag mår ju väldigt, väldigt bra av... Jag märker det. Min energinivå under dagen håller sig väldigt jämn och bra. När jag kör exempelvis hyfsat, jag kanske inte äter frukost, jag kanske äter förrän vi efter lunch, jag äter liksom mellan 12 och 20 där jag har något ätfönster liksom. Men det är väldigt individuellt, alltså min pappa, han var på orm, han käkade 1 gång om dagen, alltså hela livet, helt fantastiskt, och mår hur bra som helst. En sista fråga och sen så måste vi gå mot slut här. Gabriel, stämmer resonemanget om en fuskdag i veckan då man får äta vad man vill och hur mycket som helst för att driva upp förbränningen, vilket sen tar ett par dagar att komma ner till normala nivåer? Det var South Beach Diet eller något sånt där som höll på med det, tror jag, med upp och ner och fram och tillbaka. Ja. Jag vet inte vad det är. Ja. Vad säger du om det? Korta svaret är nej. Och sen kan man ju, om man vill, kan man ju grotta ner i vad innebär fuskdagen, hur mycket mer. För att för de allra flesta generellt sett så pratar vi om alltså att det blir som en pott. Mm. Kalorier på dagsbasis, veckobasis, månadsbasis och så vidare kommer att avgöra om vi lägger på oss eller inte. Mm. Sen är det ju så att för de allra flesta funkar det också att när vi överäter så ökar förbränningen. Mm. Och det är faktiskt, och men det gör det olika mycket hos olika individer. Mm. Så man har till exempel sett, och det är det som är förklaring till att alla verkar inte, alltså det krävs ett överskott för att bli överviktig, men alla verkar inte bli överviktiga av ett överskott. För att en del ökar förbränningen så pass mycket. Det kan liksom handla om, i någon studie där de åt 1000 kalorier extra per dag. Och då var det vissa som höjde sin förbränning så att förbrände bort liksom 700 kalorier av dem. Mm. Medan nästan inte. Ja. Men då snackar vi genetik också. Vi pratar liksom personliga förutsättningar. Och då kommer vi till en riktigt bra fråga här. Som jag vet att Staffan ställde innan i forumet. Han sa så här, det här med personlig, alltså den här extremt personifierade nutritionen, där vi tar sådana här DNA-tester i princip för att liksom förstå våra genetiska förutsättningar för att fungera. Mm. Vad tror du om det de kommande åren här framöver? Det är svårt att säga när, men jag är helt övertygad om att en kombination av gentester och tarmbakterier kommer vara intressanta för att individanpassa både kostupplägg och läkemedel såklart. Men även kostupplägg, inte minst. Så det jag har tittat mest på är ju diabetes. Där det är väldigt intressant att vissa gen, typ 2-diabetes. För där är en sån himla stor andel som är sån här epigenetik. Alltså där liksom maten har påverkat
huruvida generna ska få uttryck eller ej. Och där ser man också att, alltså dels att vissa saker som generellt sett, äta mer fiber är, vet ju alla, är jättebra. Men då såg man att i en liten grupp där så gav det ingen skyddande effekt. Och sånt är ju liksom intressant att kunna säga att, ja men vänta, du ska ju göra så här och du ska göra så där. Det är helt övertygad att det kommer, men jag kan inte säga att det finns om 5 år liksom. Nej. Men tarmbakterier har ju kommit mycket nu de senaste åren. Det är ju ett, liksom ett modord i hela biom-grejen liksom, med tarmbakterier. Och man läser, så att, om jag kan ju bara själv, jag ser ju de som håller på här och startar. Och även där, det är bara, absolut, startups, det kommer att bli hett när det gäller personifierad nutrition. Men också då, alltså kopplat till tarmbakterier och allting som egentligen påverkar. Absolut. Ja. Superspännande. Nu måste jag snart släppa dig fri. För vi har ju snart fikat klart här på eftermiddagen. Men vi kan inte sluta utan att vi har ju alltid gästens 3 tips. Så idag så har vi faktiskt då såklart Kristinas 3 tips för att äta sig smart och prestera och bara bli så en bättre människa. Helt enkelt. Man kanske blir gladare, man blir snällare, man bryr sig mer om klimatet och miljön. Följ de här tipsen. Tips nummer 1 från Kristina är... Kasta ut vågen. Kasta ut vågen, ska du inte förstå enkelt. Kasta ut vågen. Mm. Och jag gillar ditt resonemang där. Det är att om man vill må bättre, så varför ställer man sig på en grej som bara visar hur tung man är? För det kan också dessutom variera väldigt mycket. Jättebra. Tips nummer 2 är... Våga äta riktig mat. Och egentligen våga äta, de flesta gör ju inte det ens en gång. Nej, jag vet. Det behöver inte ens vara liksom att vi pratar ätstörningar här, utan bara överhuvudtaget att folk är så här, men oj nej, kan jag äta det här och kan jag äta det här och det här ska bort, det här ska bort. Våga äta riktig mat. Havregryn, potatis. och tips. Ja, precis. Och tips nummer 3 är... Ja, fokusera på rätt, inte fel. Jaga näringen helt enkelt. Inte det där som vi pratade om innan, att man ska utesluta allting, att det ska vara fritt från, utan se till att det är fullt av näring i det du äter istället. Ja, och det tycker jag är, jag tycker det är ett otroligt bra sammanfattande sista tips det där. Att vi måste sluta straffa oss för vad vi inte får lov att äta och börja med, till och med belöna oss med det vi ska äta. Mm. För riktig mat är ju faktiskt riktigt gott. Också. Ja, dessutom. Det är ju det. Ja. Med det, Kristina, tack snälla för att du ville vara med idag. Det är så himla kul att se dig igen. Alltså, det är otroligt roligt. Jag blir jätteglad att du gick med på det här. Och speciellt under världshälsodagen idag. Det är ju idag som vi tänker på det. Så tack allihopa, alla där ute, för att ni har kommenterat och för att ni har ställt massa frågor. Håll gärna igång diskussionerna i flödet, i forumet här. KristinaAndersson.se. Yes. Följ henne på Instagram och på LinkedIn. Kolla in den här nya kastautvågen.se. Nej. Ja, eller nu. Vad eller man nu vill. Kasta ut vågen nu. Yes, ännu bättre. Kanon. Med det så säger vi tack till alla tittare och alla lyssnare. Hoppas ni hade en bra fikastund med mig, Kristina. Kristina, tack snälla du. Tack själv.